Efter går ordet till Kristoffer Brinkåker, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Jag kan börja med att yrka avslag på motionen samt flagga för att det kanske drar över lite grann på tiden, men jag ska försöka snabba mig. Jag kan börja med att säga att bara för att köttkonsumtionen ökar så behöver det nödvändigtvis inte innebära ett problem. Utan frågan handlar om hur köttproduktionen utförs. Och vi människor kommer med evolutionens hjälp att anpassa oss till våra matvanor. Ett exempel på ny teknologi inom detta område är laboratorieodlade köttceller, som ni säkert har läst om vid något tillfälle. Detta finns redan och det ska bara sättas på industriell nivå innan vi får tillgång till det. Och faktum är att det redan nu under 2019 så kommer det finnas tillgängligt för allmänheten i andra länder, exempelvis Japan och Israel, som båda har företag som är redo att börja lansera sina produkter. Så det kommer inte ta så lång tid innan vi får det i Sverige också. Eftersom Lund är en universitetsstad så kan vi unna oss en övning i problemlösning. Om vi då först utrönar problemet så är det att köttproduktion har höga utsläpp av diverse molekyler som är skadliga för miljön. Då exempelvis metan, koldioxid och ammoniak. Lite på samma sätt som till exempel sopförbränningsstationer också har sina utsläpp, eller för den delen fossildrivna fordon som spär på mängden kol som befinner sig i cirkulation på jordens yta. Och liksom vi pumpar upp olja från marken kan vi då binda upp och gräva ner dessa molekyler igen på något sätt. Naturligtvis måste detta vara ekonomiskt försvarbart, annars så kommer ju ingen att göra det. Och jag kan med glädje säga att ja, det finns faktiskt. Lösningen kallas för biokol och är då kol som används för att binda upp gödsel i jordbruk. På samma sätt som, och detta ska alla småbarnsföräldrar kunna, man äter aktivt kol när man har fått i sig någonting giftigt för att suga åt sig giftet så att det sen kan pumpas ur kroppen innan det hinner sprida sig i kroppen. Genom att använda biokol i jordbruket så tar man aktivt bort kol ur cirkulation på jordens yta. Då det har en halveringstid på flera tusen år så hinner det packas ner djupt i marken. Mikroorganismerna i jorden får mer utrymme att röra på sig då jorden blir mer porös. Gödningen stannar kvar i jorden och rinner inte ut i bäckar i samma utsträckning. Jorden kan behålla en betydligt större mängd vatten och därmed så får man inte bara en större skörd utan även ett skydd mot torka. Och framförallt så är det otroligt enkelt och billigt att tillverka. Vinst i alla led. Så då kanske ni undrar, är detta beprövat? Ja, det finns ett flertal studier om biokol från det senaste århundradet, bland annat från Alnarp. Och då framförallt under de senare åren. Och man har även hittat lämningar från gamla Amazonstammar från cirka 2500 år sedan som nyttjade denna metod för att förbättra sina utarmade åkermarker. Och detta kallas för terra preta, eller svart jord på svenska. Sofie avslutar sin motion med att det behövs konkreta, kraftfulla handlingar. Jag ger er ett kraftfullt, konkret förslag till förbättring. Läs om och dela med er av detta som jag precis har berättat för er. Letar ni upp och pratar med föreläsare såsom Richard Perkins på Richdale Farm uppe i Värmland så finns där ännu mer information att hämta. Detta handlar inte om att sluta äta animalier utan det handlar om att progressivt förändra dagens jordbruksmetoder till att dra lärdom av mycket traditionella metoder. Oavsett så kan vi kommunpolitiker inte ta några beslut om detta utan detta måste komma som subventioner från riksdagen. Vad vi som kommunpolitiker kan göra däremot är att besluta oss för att bara köpa in kött som producerats i Sverige, där Jordbruksverket har godkänt varenda del av tillverkningsprocessen. Om kalvningen sker i Italien, uppfödningen i Spanien, slakten i Tyskland, styckning och förpackning i Danmark och slutligen säljs i Sverige så kan vi garanterat säga att det inte är ett hållbart system. Och vem vet då hur mycket antibiotika och andra mediciner som har använts i den färden eller för den delen djurens tillvaro under deras levnadstid. Då är det naturligtvis bättre med närodlat kött då, som godkänns av vårt svenska jordbruksverk från början till slut. Och slutligen så kan jag säga det att man behöver inte äta kött om man inte vill. Vi har den friheten att bestämma det själva. Tack så mycket.